är Evelina, hon är makeupartist. Och det här är Emma och hon är sociala mediekreatör. Idag ska vi prata om att älska sig själv. Och vad betyder det egentligen? Och varför är det så svårt? Mm. Och idag ska jag få sminka dig. Ja, jag hoppas att du sköter dig. Hoppas jag också. Vad betyder det att älska sig själv, Emma? Vad tycker du? Älska sig själv är att man är, alltså att man känner sig nöjd med hur man är i alla lägen. Mm. Inte bara kanske när man är som piffigast och snyggast, utan att man verkligen har en bra självkänsla. Och även fast man någon gång bara, fan vad ful jag är, så står man med fötterna på jorden och känner att man i grund och botten är en bra, genuin människa. Mm. Men som verkligen, att man är nöjd över sig själv. Alltså det är väl det, att acceptera sig själv och att man inte ska, för nu liksom, man kan ju se mycket liksom olika människor på sociala medier och så, och då kanske man, ja men, börja vill se ut som dem eller så. Man måste ju kunna acceptera sig själv och även älska sig själv, även fast man kanske inte ser ut som någon kändis eller vad det nu kan vara. Ja, precis. För det känns som att i dagens samhälle så är det svårare att älska sig själv. Mm. Men har du alltid känt så? Att du älskat dig själv? Jag måste säga att de sista åren, alltså de senaste åren, så har jag verkligen älskat mig själv. Och när jag var liten så gjorde jag också det. Alltså, då visste man ju typ inte vad det innebar. Eller alltså, man visste ju typ inte att man inte kunde älska sig själv. För då var det ju inte samma normer och regler. Och så här ska du vara och så här ska du inte vara. Det bara var man. Och man tänkte ju att man dök som man själv. Alltså som man var. Men det är såklart när man gick igenom typ puberteten. Och när sociala medier kom så blev man ju, fick man sig ju en törn ibland. Och hur kompisar såg ut och var och betedde sig, så var det ju svårt att acceptera hur man själv var. För man trodde att man inte dög. Men älskar du dig idag, Evelina, eller är det någonting du fortfarande jobbar på? Alltså jag jobbar ju fortfarande med att våga mer saker, säga ja mer till liksom jobberbjudanden och allt vad det nu kan vara. Men mig liksom som person, utseende, ja precis, och så, och person också, så är jag mycket säkrare i mig själv nu. Och jag kan ju liksom genuint säga att jag älskar mig själv. Vad härligt. Och jag tycker om vem jag blivit liksom. Gud vad härligt. Ja, jätteskönt. Ja, nej alltså det är svårt att älska sig själv, men alltså jag kan ju verkligen säga att, ja men jag älskar verkligen mig själv. Det är ju så himla, alltså det är så svårt att säga idag. Ja. Alltså det är verkligen jantelag deluxe typ. Alltså det är jättesvårt att säga att man älskar sig själv. Vilket jag tycker är synd, för jag tycker det är så viktigt. Jag tycker det är så inspirerande med människor som bara, alltså jag är så jävla bra. Ja, alltså jag blir så inspirerad. Okej, titta bara ner Emma, så ska jag lägga lite mascara. Peta mig inte i ögonen. Ska jag inte. Jag litar på dig. Jag lägger den här bruna mascaran från Revlon. Så volym- och längdmascara. Jättefint med brun mascara tycker jag. Det blir lite naturligare. Ja, jag har hört att det är väldigt liksom, alltså att det blir väldigt naturligt. Vilket jag gillar. Men vad känner du med liksom det här bekräftelsebehovet? Alltså med liksom egen kärleken. Har du något bekräftelsebehov? Ja, alltså jag säger att jag älskar mig själv. Och det gör jag ju verkligen från hjärtat. Men samtidigt så, ja, absolut att jag vill ha bekräftelse. Alltså att jag har ett bekräftelsebehov. Att jag vill ha bekräftelse. Det jag tycker är viktigt att skilja på, det är ju att, att älska sig själv. Det handlar ju mer om självkänsla. Att man älskar sig själv i grund och botten. Medan bekräftelsebehovet, det är ju mer självförtroendet. Ja, men att precis, man liksom, precis, att man ska, självförtroendet, herregud, den har dippar och toppar. Och det är ju topparna man vill åt, det självförtroendet. Att man liksom för stunden känner sig väldigt snygg och vacker. Och bra och duktig. Medan självkänslan, det är ju att man i grund och botten vet att man är så jäkla bra.
men precis. Och att man liksom älskar sig själv i grund och botten. Medan att självförtroendet, den kan ju ha dippar, men att man satsar på att ha en bra självkänsla. Helt enkelt. Så man kan älska sig själv, men man kan ha bekräftelsebehov samtidigt. Ja, men det har väl alla, ja, tror jag. Ja, vem har inte bekräftelsebehov? Nej. Alla vill synas och höras. Alltså få liksom bekräftelse att man är bra. Mm. Om man inte får det, då kan man ju aldrig få bra självförtroende. Tror jag i alla fall. Nej. Jag tror att det är jätteviktigt att man får höra både från sig själv och från andra att man duger som man är. Att man är, när man gör något bra, att man får höra det. Jag tror att det är jätteviktigt, men absolut att jag har bekräftelsebehov. Annars hade jag ju inte kanske hållit på med Instagram som jag gör nu. Nej, på samma nivå. Det är inte att man kanske behöver det här alltså, på varje like. Eller på varje post. Man har väl massa likes. Men precis. Man vill ju ändå ha det lilla. Liksom. Ja, precis. Det, annars hade man inte postat. Liksom. Nej. Och sen så är ju det vårt jobb också. Ja, det men det är jättekul att sprida inspiration. Men om jag känner mig riktigt riksful någon dag. Det är klart att jag lägger upp en bild och bara hoppas få lite bekräftelse. Ja. Och det är inget, jag är ju en så ledsen som man får dåliga likes på en dålig dag. Det är verkligen det värsta. Nej, tycker du det är det? Ja. Ja, men jag blir ledsen. Eller jag blir så här, då går jag och gråter på min pojkväns axel och bara, inte jag vacker. Men fortfarande, jag älskar mig själv fortfarande, bara att jag har en dålig dag. Man har ju dåliga dagar, gud ja. Och sen så nästa dag, då skrattar jag åt mig själv och bara, vad fan Emma, skärp dig. Ja. Men det är verkligen så, jag hoppas att flera kan känna så. Att man älskar sig själv, men att man har ett bra, eller kan ha dåligt självförtroende ibland. Mm. För det är bara naturligt, annars skulle man ju faktiskt inte vara människa. Nej, precis. Jag fixar ditt hår lite här med lite volym, va, Emma? Ja. Med Schwarzkopf Volume Boost. Jag gillar verkligen volym, så givande produkter i håret, för att mitt hår faller så platt under dagen. Ja. Det är ju löjligt. Men den här är så härlig, för det är som en mousse-spray. Alltså ännu igen liksom, det är så skönt med sprayprodukter. Ja, ah, så man ska bli kladdad händerna. Ja, ah, det är det värsta jag vet. Och så håller jag på med smink. Är du en Instagram-torsk? På något sätt så är jag väl det. Uh-huh. Men alltså jag tycker ändå att jag är rätt säker på mina sociala medier. Ja, liksom, precis. Alltså jag är rätt lugn med det där likes och sådär. Jag är inte den som känner att jag måste ta bort ett foto bara för att den inte fått ett antal likes. Ja, jag är nog en Instagram-torsk. Är det? Men jag tycker fortfarande att det är väldigt kul. Ja. Alltså jag älskar ju det, annars hade jag inte gjort det. Nej. Men alltså jag tycker ju, alltså jag kan ju inte låta det gå en timme utan att jag kollar Instagram. Det går inte. Nej, men jag är ju också så. Ja, men det går inte. Ja. Och jag är så här, åh gud, jag har bara fått 500 likes på en halvtimme. Sitter jag och scrollar. Men jag skulle inte ta bort en bild. Ja, men jag skulle inte ta bort en bild. Nej. Alltså om det här hade hänt, alltså om jag hade sett mig själv för 2 år sedan så, idag. Mm. Då hade jag ju aldrig trott mina ögon, så jag hade bara 500 likes, alltså vad jag är typ bäst och kändast typ. Ja, men det är ju det. Ja, men jag alltså, hade över typ 100, ja. Man bara wow, jag är kändis. Ja, men verkligen. Jag tänkte att jag ska göra lite läppar. Ja, och här vill jag ha den. Nej, den andra tänkte jag. Nej, den där vill jag prova. Den vill du ha. Tror du att den passar? Gud ja. Mm. Den kommer nog vara jättefin. Den här var riktigt fin. Vad är det för någonting? Fin. Det var Revlons Matte Lip Color. Min var i färgen Romance. Min är Kisses. Passar mig. Gud vad fint. Passar oss perfekt, kan jag tycka. Verkligen. Verkligen din färg och det här är verkligen min färg. Känns helt rätt. Mm. Men du, vi har ju pratat mycket om att älska sig själv. Mm. Upp till bevis. Mm. Säg 3 bra saker med dig själv. Okej, 3 bra grejer. Jag tror det är att jag vågar vara mig själv. Mm. Jag vågar se ut som jag vill göra. Utan att bry mig om vad andra tycker. Mm. Och även att jag vågar kanske jobba med det jag jobbar med faktiskt. Mm. För det är ju väldigt läskigt faktiskt. Och även... Att du är snäll. Så. Ja, att jag är snäll. Ah.
Det är du är verkligen grej. Snäll. Ja, du är med. Snäll. Tack. Bra, vad är dina bra tre grejer? Mina tre grejer, det är att jag är empatisk. Jag bryr mig verkligen om andra människor. Mm. Jag är alltid positiv. Eller jag försöker alltid vara positiv. Ja, men det tycker jag. Och jag bryr mig inte heller om vad andra människor tycker. Gud vad härligt. Girl power all the verkligen. Way. Verkligen, heja oss. Heja oss. Så vad tyckte du om sminket då? Gjorde jag ett bra jobb? En riktigt bra jobb. Jag låter mitt ansikte i dina händer. Ja, men det blev jättefint tycker jag. Tack. Så det här var allt för oss. Om ni tyckte om den här videon så gilla den här videon och kommentera så vi får läsa vad ni tyckte. Ja, och om ni vill se mer av mig och Lina så är det bara att följa oss på våra Instagram-konton och på våra YouTube-kanaler. Så ses vi där. Det gör vi. Hejdå! Hejdå!